Nästa. Bilden nedan till vänster visar grafen till y är lika med x upphöjt till 2 minus 4. Använd grafen, lös olikheterna. Okej, vi pratar bara om den här bilden då. Aj, förlåt. Den här bilden bara, inte den andra bilden. Okej, grafen. A, y är mindre än 0. Det betyder från den punkten till den där punkten är negativ. Så det betyder att x är större än negativ 2 och sen men mindre än 2. B, y är större än 0. Det betyder den där punkten uppåt och den här punkten uppåt där. Så fortsätter. Så x är mindre än, förlåt, inte större än, mindre än negativ 2 eller x är större än